la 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 la. Åh, snälla, låt mig vara. Hjälp! Hjälp! Åh nej, låt mig vara. Hjälp, hjälp, låt mig vara. Åh, du store smurf. En sån fruktansvärd dröm. Sådär, min största uppfinning någonsin. Nu ska vi se om det fungerar. Succé! Oj då. Hjälp! Jävlen smörfett! Hjälp! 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 Och nu... Åh, det där var en riktig mardröm. Gammelsmurfen! Smurfan, fixa smurfen, vad är det? Åh, gammelsmurfen, vi hade båda förfärliga mardrömmar. Såja, hur hemska drömmarna än är de ändå bara drömmar. Så spring iväg och lägger igen och dröm vackra drömmar. Tack, gammelsmurfen! Åh, så att jag kan få lite sömn också. Äntligen får jag sova lite. Va? Vad är det frågan om? Gargamel! Hejsan, gammelsmurfen! Hjälp, gammelsmurfen, med oss! Oroa er inte, små smurfar. Min nya trollbrygd får Gargamel att försvinna för alltid. Du skrämmer inte mig, din lille blå idiot. Det är bäst jag använder en dubbeldos. Åh nej. Inse, gamla smurfen, du är för gammal. Du är slut som trollkar. Och det är du också. Mina små smurfar, ni är alla i trygghet. Jag måste ha haft en mardröm. Vi allihopa haft mardrömmar. Ja, just det, vi fått en blond i ögonen. Det här är inte bara en tillfällighet. En magisk förtrollning måste påverka byn. En magisk förtrollning? Jag hatar förtrollningar. Men vem skulle vilja ge oss mardrömmar? Gargamel! Då måste vi gå till Gargamel och rätta till allt. Annars får vi aldrig sova gott igen. När de där små smurfarna känner doften av smurfbären kommer de att dras hit som bin till honung. Och då de anländer kommer jag att... Nu kommer de. Wow, kolla in alla smurfbären. Jättegoda. Hallå på dig, Gargamel! Spring, Azrael! Spring! Hjälp! Azrael, hjälp mig! Nej, stopp! Du kan inte vara sant! Gargamel! Stopp mig, nej, snälla! Gargamel, vakna! Vakna nu! Förlåt, så? Vem sa det? Det var jag, gammelsmurfen! Jag är ledsen om vi skrämde dig, men det är någonting vi måste diskutera. Ni ruttna smurfar, så det var ni som gav mig de här mardrömmarna? Gett dig mardrömmar! Det är du som har gett oss mardrömmar. Det har jag inte alls. Det har du visst. Inte alls. Jo. Sluta nu allihop. Tydligen är det någon eller någonting som ger oss alla mardrömmar. Vi kan bara lösa det här om vi samarbetar. Du menar att vi måste jobba tillsammans? Ja, men du måste svära på din trollkarlsheder att du inte försöker något dumt. Jag förmodar att jag inte har något val om jag vill sova gott om nätterna. Okej, jag lovar. Då sätter vi igång. Ögonfransar från en kamel. Hår från groda blir ej fel. I en ört förtrollat gram. Mardrömskälla, kom nu fram. Det är du
Skalleberget. Och där är orsaken till våra problem. Och är det där som har orsakat mardrömmarna, gammelsmurfen? Ja, klundsmurfen. Jag har sett den här kronan i många gamla böcker. Det är den fabulösa drömkronan. Den har förmågan att göra drömmar och mardrömmar verkliga. Kom, små smurfar, vi måste bege oss till Dödskalleberget. Vi kommer! Stopp nu, jag följer också med. Och Gargamel, tack så mycket. Jag förstår hur du känner dig, men oroa dig inte. När de når Dödskalleberget kommer vi att vänta på dem. Nu, gammelsmurfen. Inte en, latsmurfen. Åh, gammelsmurfen. Inte en, smurfen. Nej, jag menar att där är den. Storsmurf, du har rätt. Ovädret har blåst fram den. Vi får aldrig ro i sinnet förrän vi har grävt ner den igen. Och det kommer aldrig att ske. Gargamel! Nu har jag, Gargamel, hand om drömkronan. Och era liv kommer att bli rena mardrömmen. Åh, gammelsmurfen, vad ska vi göra? Först springer vi härifrån. Kom tillbaka. Var inte rädda, jag skulle inte drömma om att skada någon. Förr eller senare måste ni somna. Och då kommer era värsta drömmar och mina högsta drömmar att gå i uppfyllelse. Inget är som hemljuva hem. Nu ska vi se om den här drömkronan verkligen fungerar. Den fungerar! Förr eller senare kommer smurfarna somna, Astrael, och då så har vi dem. Aj! Aj! Ouch! Aj! Jag hatar aj! Förlåt, Buttersmurfen, men enda sättet att hålla oss vakna är att nypa varandra. Au! Ta det lugnt, små smurfar. Jag tror jag har kommit på en hålla sig vaken brygd. Det är lönlöst. Jag är för sömnig för att komma på en trollformel. Låt smurfen somna inte! Gargamel, ta dig om du gör det! Jag kan inte hjälpa det. Jag är så trött. Han är borta! Gargamel tog honom! Smurf nummer ett! Snart har jag dem allihopa. Under tiden kan jag ta det lugnt och äntligen få sova en stund. Mina sömniga smurfar. Det finns bara ett hopp för stackars latsmurfen och oss andra. På något sätt måste vi ta drömkronan från Gargamel innan vi somnar allihop. Därför framåt. Mars! Smurfan, Butter, Spratt, det är ert jobb. Resten följer med mig. Bra, smurfar. Vi har det nästan nu. Oj då, han vaknar nästan. Skynda er! Det är bra, smurfar. Bara lite till, så. Jag är så trött. Stopp, muskelsmurfen. Du får inte somna nu. Nej! Muskelsmurfen också! Huggi! Vad händer ni? Smurfarna! Muskelsmurfen, vakna! Vi måste härifrån!
Ni kan lika gärna ge upp, smurfar. Jag kontrollerar inte bara era mardrömmar, för nu kontrollerar jag era drömmar också. Hjälp, gammelsmurfen! Hjälp, den är efter mig! Mot, smurfan! Kom ihåg, det här är bara drömmar och dina drömmar är vad du gör dem till. Du är bara en dröm! Försvinn! Det fungerar, det gammelsmurfen! Ge oss kronan nu, Gargamel! Du är besegrad! Inte än! Låt se hur bra du klarar av dina mardrömmar, gammelsmurfen! Bort från mig, ditt idiotiska kattskrälle! Dröm sött, Gargamel! Era ruta smurfar! En dag får jag tag på er! Jag hatar smurfar! Vad hände med Gargamel, gammelsmurfen? Ja, man kan säga att han drömde en dröm för mycket.